allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle starta en ny hudvårdsvideo där jag testar en viss hudvårdsprodukt i en månad. Och det här är alltså video nummer 1 där jag kommer prata om produkterna och jag kommer göra ett första intryck. Sedan om en månad kommer en full recension. Och de grejerna som vi ska testa är Beauty Bay. Det här är Beauty Bays egna hudvård och de har släppt massor av hudvård. Och det här är billig, resultatinriktad hudvård med få ingredienser. Också cruelty free. Alla de här produkterna som jag har köpt kostade under 600 kronor, jag tror det var 542 om jag inte missminner mig. Och då fick man med ett sånt här litet band också. Så jag tänker att jag börjar prata om det här, vi hoppar in direkt. Jag kommer lämna alla produkterna länkade nere i beskrivningen. Och det är också precis som vanligt en reklamlänk, så om du vill stötta mig och kanalen så använd gärna dem när du handlar. Sen vill jag också säga att under den här månaden så kommer jag prata om de här produkterna lite i min Instagram story. Jag kommer att sammanfatta och ge er en full recension om en månad, men jag kommer att prata om de här löpande på min Instagram. Så om ni inte redan följer mig där så borde ni göra det. Det första då som är som de har släppt är, de släppte en typ av rengöring. Och det här är deras Super Jelly Cleansing Gel. Det här är en rebalance och refreshing skin gel. Och det här är tydligen en väldigt snäll skummande rengöring. Skummande rengöring är inte riktigt min jam, men så här ser alltså kartongen ut. Och så är det en jättehärlig fin flaska, pumpflaska. Känns som att det är bra kvalitet och allting. Ska vi lukta hur den luktar? Jag ska ju testa de här alldeles strax nu. Ingenting luktar den. Alltså det luktar typ lite tvål. Om ni undrar förresten varför mitt smink ser lite slitet ut, så är klockan ganska sent på kvällen och jag har haft det här sminket på mig i typ 10 timmar på jobbet. Men det här är alltså Cleansing Gel, Probiotic och Avocado. Jättetaggad på den här, hoppas att den är nice. Jag kommer använda den här som en tvåstegsrengöring, alltså jag kommer använda den 2 gånger på mitt ansikte. Jag kommer idag till exempel att ta bort glittret med någonting annat, för jag vill inte gnugga runt det på mitt ansikte. Men jag kommer prata om det när vi kommer dit. Så det är alltså rengöringen. Sedan, beroende på hur man lägger det, och det här ingår inte nödvändigtvis i hudvårdsrutinen, men jag slängde i den ändå. Det här är deras clay mask. Det här är en PHA och AHA kanske, nej det är en PHA glermask. Och det här är som är refining och mattifying skin. Jag tänkte att ni kommer vara många som är sugen på att veta vad jag tycker om den här. Oh, fancy, det är glas tror jag. Nej, det är hårdplast, det kändes verkligen, den är verkligen tung. Så det här är Skin Fixer Clay Mask. Så den här tänkte att vi skulle använda idag. Super super härlig, ska vi se hur den ser ut. Okej. Rosa clay mask, mycket spännande. Jag gillar verkligen clay masks i min T-zon. Näsa, här där jag har blämmor. Och mellan mina bryn. Så det är framförallt där vi kommer att använda den. Sedan då så är det en toner. Och det här kommer jag nog att behöva varva med någonting annat. Jag kommer att prata om det då. Men det här är en exfoliating toner, AHA och PHA. Det är alltså glycolic och lactic acid. Och sedan är det glykonolakton. Ja, väldigt oklart. Den här är jag väldigt väldigt taggad på. Det här var det som jag sett på PR-recensionerna. Alltså folk, jag beställde det här den dagen det släpptes. Men alla som fick de här i PR då har jag sett att det här är den produkten som många tycker väldigt väldigt bra om. Så det här är alltså en exfolierande toner. Jag kommer absolut, jag kanske kan använda den en gång om dagen. Men kanske inte ens det, jag får se lite det. Men det är i alla fall för lite tilltäppad hud och för att jämna ut hudtonen. Och det är precis vad jag vill. Oh! Gud, oh, jag bara riva hela mitt liv. Stress. Det är precis vad jag vill ha i en toner. Så att jag är jättetaggad på det. Så det är då tonern. Efter tonern så är det då ett serum. Och jag köpte faktiskt 2 olika serum. Jag har köpt soothing serum med niacinamid och copper. För att fixa lite med oljig. Jag är inte direkt oljig, men jag har kloggade porer främst på hakområdet då. Så det är ett lugnande serum då som med niacinamid och sådär då, som ska hjälpa till att hålla huden okloggad. Jag hittar ingenting i den här som känns speciellt uttorkande, i alla fall enligt min. Det är lite tea tree och peppermint oil, men det är de 2 sista ingredienserna. Så att jag tror ändå, ja men jag tror ändå på den. Så den köpte jag, och sedan då är det den som jag är mest taggad på. Det är Hydrating Serum. Det här är deras hyaluronic acid och glykogen. Och den är till för att minimera fina linjer och återfukta huden. Vilket jag är all about. Borde vi öppna de här också kanske?
Oj. Så vi får se hur serumsflaskorna ser ut. Ooh. Jag har mer eller mindre inte sett någonting om det här. Det är bara det att jag har inte kunnat låta bli på vissa ställen. Gud, vilken cool tonerflaska. Kolla, man skruvar den. Så öppnas den. Ah, ja, vi kommer till det. Vanlig PET-flaska, tänkte säga plastflaska. Med serumet i och en liten dropper. Mycket taggad. Ser den andra likadan ut? Antagligen. Det fanns ganska många. Alltså rengöringen fanns inte så många. Det fanns bara en ansiktsmask, en toner. Serum fanns det ganska många. Ja, den ser likadan ut. Serumet där då. Jag kommer väl kunna använda ett idag, tror jag. Sedan då så är det, jag kan ta dem en och en. Det är en moisturizer och det här är med squalane och ginseng. Och det här är för normal och oily och combination types. Och den här tror jag kommer vara fantastisk för mig dagtid förhoppningsvis. Jag har köpt då den rikare också som vi ska prata om strax. Så det här är då framförallt dagtid, tänker jag, jävla, är inte det här jättestort? Day one moisturizer, den här är 125 ml. Det är lika mycket som rengöringen. Det är 150 i rengöringen. Är inte det jättemycket eller? Jag menar en standard burk. Jag måste bara titta på det. Jag har en här. Det här är Elemis. Det här är 30 ml liksom. Och det här är 125. Det är ju jävligt bra. Oj. Vad starkt den luktade. Den luktar jättestarkt av typ pepparmint. Eller. Alltså någon typ av lite stickigt. Nu ska vi se. Jag ska läsa bara. Sunflower seed oil. Det lär ju inte vara den som doftar. Gud, jag kan inte beskriva. Det luktar lite halvtablett. Vi får se hur den känns då. Nu blev jag lite rädd för den, men det är lugnt. För att jag köpte också den här som jag tänkte att jag skulle använda som kvällstid. Jag brukar alltid använda nattmask, men det här är Thirst Trap Rich Moisturizer med oatmeal och oatlipider. Och där är hydrating och replenishing för normal till torr hud. Och om ni undrar nu som låter i bakgrunden så äter min hund. Den kommer i samma burk som masken. Rich Moisturizer. Oj, den är verkligen rich. Det luktar ingenting. Det luktar lite oatmeal, alltså lite havre. Men inte speciellt mycket. Den där är jag riktigt, riktigt taggad på. Vi får se vad... Den där är jag lite rädd för nu när den doftar lite starkt, men jag är taggad. Och det är alltså produkterna då som jag ska testa. Jag ska lägga ner kartongen här i kartongen. Så att vi slipper dem. Och sedan fick man då på köpet ifrån Beauty Bay ett hårband. Och det är alltid nice. Det känns nice. Det är som ett handdukstyg. Det här ska vi sätta på. Det blir kanonbra. Men nu ska vi alltså testa de här då. Ingen av de här produkterna, om jag missminner mig nu, ingen kostade över 100 kronor. Allt där ihop, och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sju produkter kostade som sagt 542 kronor. Så allt det här är väldigt, väldigt billigt. Och de har en låg ingrediensskala. De har väldigt få ingredienser i varje. Om vi till exempel tar den här moisturizer så hade den bara typ 7. Jag tycker det är väldigt, väldigt lite. Klimasken hade inte heller många, men de har väldigt lågt. Och jag vet inte, jag tycker om det. Jag kan inte riktigt svara på varför, men det känns som att det är mindre utfyllningsgrejer i dem för att det är mindre ingredienser. Det betyder inte att det är så, men jag tycker att jag känner mig så. Jag är väldigt taggad på den här. Det här är alltså exfoliating toner, och den har liksom, om jag skruvar den här nu så liksom öppnas den här. Kolla. Hur taggad? Jag heter. Den luktar lite cucumber. Lite gurkis. Så jag är mycket, mycket taggad. Jag hoppas att det här kommer att kännas bra på huden. Men nu, jag ska gå och sätta upp mitt hår. Och sen så kör vi helt enkelt igång. Och testa de här produkterna för absolut första gången. Så, för att förtydliga då. Jag har en torr hudtyp som är betydligt mer normal nu för tiden än det var för några år sedan. Jag tror att jag använder, det är mycket för att jag använder bättre produkter och för att jag känner min hud bättre. Jag har också ibland en något känslig hudtyp, men absolut inte som det var när jag var till exempel tonåring. Den klarar mycket, mycket mer nu. Jag har kloggade porer runt min käke som jag verkligen har jobbat jättemycket med. Så att det är väldigt viktigt att det finns någonting sånt här som jag kan använda. Jag kommer prata om det när jag är på det steget. Så att jag, nej men jag har taggat på det här. Jag tror att det här kommer bli bra. Det första jag kommer göra är att ta bort de här små fransisarna som jag har haft idag på mig. Jag vill också berätta det innan vi kör igång, bara så att ni vet det, att jag har ett liquid lipstick här nu
som, oh gud vad mitt glitter är fult. Men ett liquid lipstick som eyeliner idag. Den kommer att ha stainat mitt öga. Så om det inte försvinner så är det absolut inte på grund av rengöringen. För att jag vet, jag har haft den här som eyeliner förut och den stainar som en motherfucker. Och sedan också så, eftersom jag har en rengöring nu som man vibrerar i hela ansiktet, eller smörjer in i hela ansiktet, så kommer jag använda bara micellar pads ifrån The Pen som jag älskat. Det här är everyday eye och det är bara, jag kommer bara hålla emot och ta bort glittret så att jag inte liksom för runt plast i hela mitt ansikte liksom. Det här är inte det mest miljömedvetna, men jättegött att ha bara typ när jag ska ta bort glitter och så. Annars använder jag aldrig engångsgrejer direkt längre. Så, jag tar bort glittret med den först och sedan så går vi vidare och rengör mitt ansikte. Så, då är glittret borta, inget mer än så. Nu kommer jag använda Super Jelly Cleansing Gel. Och det här är som sagt deras rengöring, det var den enda de hade. Jag hade hoppats att de skulle släppa någon typ av oljerengöring eller ett balm eller så. Men det kommer säkert om det här blir lyckat. Så att jag hoppas att de släpper någonting sånt. Det kan vara så att jag behöver komplettera, det kommer jag märka ganska fort. Jag kommer också att använda den här tillsammans med min Foreo. Och jag har en Foreo Luna 3. Jag har haft en Luna 2 i jättemånga år, har avgudat den. Den här är väldigt ny. Och det här kommer jag att använda resten av månaden. Lite för att det inte finns, alltså den här är exfolierande, ja, tonen, men det är ingen exfoliering i den här som är specifikt för att exfoliera. Så jag känner att jag kommer behöva exfolieringsdelen då. Och det här är en Luna 3 Sensitive för er som undrar, och det betyder att den här är lite mjukare än normalen då. Så det kommer jag att använda då, och jag kommer att som sagt doppa den här lite i vatten såklart. Och så får vi se hur den tar av smink helt enkelt. Jag kör aldrig Foreo nära mitt ansikte. Men det jag kan säga är att den här känns väldigt, väldigt lätt. Den känns inte alls som att den kommer ta av allt mitt smink. Den känns väldigt liksom vattnig på huden. Och den är inte i närheten av att ta bort allting ut mina ögon. Som ni antagligen ser när jag gör så här. Men jag går till handfatet, tvättar av det här och gör allting en gång till. För jag tvättar alltid i två steg oavsett. Så det gör jag alltid. Vanligtvis brukar jag använda då en mer oljebaserad först. Och lösa upp allting. Och sedan rengöra en gång med typ en sån här typ av cleanser eller mjölkrengöring eller så. Så jag går, tvättar av det här och lägger på en gång till och tvättar av, så får vi se hur den beter sig. Det första jag kan säga är att jag hatar hårbandet. Det sitter inte kvar, jag har för stort huvud, jag vet inte. Ok och bry. Jag ser lite att jag missat här uppe. Men alltså, jag gillar inte rengöringen, eller jag tror att jag hade gillat den här om jag hade haft en bättre rengöring först som verkligen tog bort sminket. Den har inte tagit bort mitt smink. Det gör alltid en oljebaserad för mig, inga konstigheter, jag brukar inte ha något smink kvar omgång nummer två liksom. Och jag har smink både runt ögonen, jag känner att jag har det i brynen trots att jag har liksom ändå gnuggat ganska mycket. Fördelen är att jag känner mig inte stram eller torr, inte ens här där jag har lite eksem. Jag känner mig inte, det gjorde inte ont i ögonen, doftade ingenting, jättebra så. Men jag kommer definitivt att få komplettera med en oljerengöring, det är helt okej för mig. Det drar inte nödvändigtvis ner betyget, men första intrycksbetyget blir sämre. Men den känns väldigt bra på huden så här. Nu får jag gå och tvätta mitt ansikte en tredje gång, vilket mitt ansikte inte kommer tycka om. Då tror jag att jag kommer bli lite torr och stram ändå. Men jag behöver få bort allt smink verkligen. Så jag kommer gå och använda Skintologys face foam. Tvätta bort allting och sen går vi vidare med claymasken. Så, nu är typ ansiktet rengjort, det får i alla fall räcka idag. Jag känner mig lite torr och stram nu, men jag har också rengjort ansiktet tre gånger. Så första intryck som sagt på rengöringen är kanske inte det bästa. Men jag är övertygad om att jag kommer tycka det bättre om den med kombination med en oljerengöring. Och jag kommer prata om vilken jag väljer. Jag tror att jag plockar fram ett nytt kamomillsmör bara från Body Shop. Och använder det samma så att jag inte påverkas av att jag byter oljerengöring också liksom. Så jag kör på det tror jag, men jag återkommer om det under månadens gång på Instagram och givetvis på recensionen. Sen ska vi lägga lite claymask då. Och jag kommer verkligen hålla mig till här mellan brynen, på näsan och här runt min haka. Och den här är taggad på, hur länge ska den sitta på huden då? Nej, det stod inte. Jag får kolla på det under tiden. Jag tog också fram en sån här, ni vet, typ en spatel eller en sån här. Den har jag ruckat släva bort, nej där hade jag den. Den här är från Skin City. Så det var en sån här liten, okej, väldigt väldigt mjuk claymask. Det är inga klumpar eller så.
Så, jag lägger inte på fler ställen där. En Klimas brukar i regel vara på typ 20 minuter, så det tänker jag att ungefär det kommer det jag kommer ha. Det jag kan känna är framförallt på näsan är att den känns direkt. Den gör inte ont, men den sticker lite grann. Mm. Det ska bli spännande att se hur den här känns i alla fall. En mask ska jag väl ändå kunna ge en lite mer första intryck på än resten av produkterna. Men jag går och chillar en stund och så får vi se hur den känns om en stund. Så, jag har haft den här på mig i typ 10 minuter, lite mer än 10, 12 minuter kanske. Det stod att man kunde ha den 10 till 30 minuter. Jag la ett ganska tjockt lager så den har inte riktigt torkat överallt. Men jag tänker att jag smygstartar lite mer eftersom jag ändå har en något känslig hudtyp. Den tinglade lite i början, det gjorde inte ont, det brände inte, men jag kände av det. Så jag tänkte att jag skulle ta det lite lugnt i alla fall första gången. Speciellt eftersom jag rengjorde 3 gånger och ska använda tonern. Så jag tar en sån här liten washcloth och drar av den med. Och sen går jag och tvättar ansiktet. Så där, jag känner mig typ fortfarande inte riktigt ren runt ögonen och så. Jag blir jätteirriterad. Skulle verkligen ha gått in med en oljerengöring först. Min hud känns väldigt len här där jag har haft masken. Det var något jag tänkte på direkt här nu. Jag är lite småröd, men jag tror snarare att det handlar om att jag tvättade ansiktet så många gånger nu. Oj. Hallå hunden! Att jag tvättade ansiktet så många gånger nu på kort tid liksom. Men nu den känns bra. Det är svårt att säga någonting om en mask än. Men jag tycker verkligen om den typen av masker just här på mina små problemområden. Så jag är taggad på att se vad vi kommer tycka om den. Nu tar vi då tonen. Det här är alltså en exfoliating toner. Den heter Acid Trip. Och den har jag liksom så här. Så den klickar upp och då är den öppen. Så det jag kommer göra är helt enkelt då lägga lite i handen. Som jag brukar. Jag har slutat använda bomullsrondeller. Mer eller mindre. Åh, jag hade ett litet sår på handen och det svedde direkt. Den här luktar lite gurka, alltså väldigt, den luktar väldigt milt, men den luktar lite. Jag tar inte det här precis runt munnen för att jag har lite små eksem och inte precis runt ögonen. Eftersom den är exfolierande då. Jag kommer inte att använda den här varje dag. Det kommer jag inte, eller inte varje gång jag tvättar ansiktet. För att det kommer bli för starkt för mig. Så jag kommer att komplettera med en annan snällare toner. Typ vitamin E från Body Shop eller så. De andra gångerna. Men det jag kan säga direkt är att jag hade ett litet småsår här. För jag plockade mina ögonbryn igår och råkade. Och sen hade jag ett småsår här någonstans på min hand. Där, ett litet så här paper cut typ. Och där sved det till ordentligt. Så jag är jättetaggad som sagt, jag hoppas att min hud tycker både om AHA och PHA väldigt väldigt bra. Min kombination gillar framförallt, eller min hud gillar framförallt kombinationen AHA och PHA bättre än AHA och BHA. Och vet ni skillnaden så vet ni, annars kan vi gå in på det kanske i recensionsvideon. Men toner känns väldigt bra, innan den sjunker in helt så kommer vi gå in med ett serum. Och idag kommer jag bara att testa en. Och eftersom den här har lite tillförklagade porer och sånt och vi har lagt masken och lite så, så tar jag bara hydrating serumet. Och det är den med hyaluronic acid då. Och den tar jag på medan tonen fortfarande är lite tacky på huden. Och jag måste lära mig att inte överdosera serum. Det var ungefär 4 droppar. Jag tror att det är i det. Oj. Jag luktar tandläkare. Nu ska vi se. Jag tror att det är i det mesta lagret. Man måste lära sig att man inte behöver en hel dropper av serum, utan några droppar räcker. Och då tror jag att 4 är i det absolut högsta. Det luktar tandläkare, måste ta upp den här kartongen som jag slängde iväg. Nu ska vi se här, hydrating, är det vad soothing serumet? Nu ska vi se, förlåt för allt liv. Nu ska vi se här, hyaluronic acid, ja men det var just det. Det var tea tree oil och peppermint oil i den här. Luktar lite av det, känns lite av det på huden också. Jag vet inte riktigt varför man har ett peppermint oil i ett återfuktande serum och inte tea tree heller. Tea tree är verkligen känt för att torka ut huden. Är det kanske då för minimizing fine lines delen då? Kanske. Första intryck är konsistensmässigt inte helt rinnigt, men inte heller lika tjockt som till exempel hyaluronic aciden ifrån The Ordinary. Ärligt talat så känns det inte så bra på huden. Det är ganska kladdigt och det gör väl kanske i och för sig inte så mycket, men det sticker nästan lite. Alltså det gör inte någonstans ont eller sådär, men det sticker nästan lite. Och jag är helt övertygad om att det är de essential oilsen. Och det tycker jag inte om. Men vi får se. Det får vi göra. Jag kommer ju som sagt testa både soothing serumet och hydrating serumet. Och det blir över en månad så kanske ändrar jag åsikt helt. Som sagt, det är väldigt billiga serum också. Det får man inte glömma bort. Och då tror jag ändå att serumen var de dyraste i
hela rangen. De har för övrigt 50 ml, vilket också är ett bra milliliter grej för ett serum. Kommer hålla väldigt länge. Sen är det då det där med återfuktning då. Jag är helt chockad över att den här är 125 ml. Och det här är i alla fall Rich Moisturizer. Jag använder på halva sidan då. Så kan vi jämföra dem lite så här first impression mässigt. Det här var alltså den som jag tyckte luktade mycket väl. Mm, den här luktar jättemycket peppermint. Så nu ska vi se. Jag tar bara två pumpar då på den här sidan. Det var ändå mycket, det hade rätt fläkt med. Det hade räckt hela ansiktet, men gud, det luktar verkligen. Det luktar minttabletter, det luktar tuggummi. Det luktar sluta röka tuggummin. Förstår ni den typen av mentol? Jag vet inte om jag gillar. Jag vet inte om min hud kommer gilla det här. Är det någonting min hud inte gillar, så är det ju essential oils. Jag tycker att jag känner alla produkter på huden. Ni vet, jag tänker typ att återfuktande saker ska du vet kännas och det ska lugna och det ska bara wow. Det är liksom inga aktiva grejer som retinol och såna här saker som kan sticka lite. Och ändå tycker jag att det sticker lite. Och det gillar inte jag. Inte alls faktiskt. Men jag tar Rich Moisturizing på den andra då. Jag hade önskat att den här kom också i en pump. Jag behöver någon typ av spatel. Jag tvättade ju av den här i och för sig. Jag tar den här lilla. Jag har en annan smidigare spatel till mina krämer in i badrummet, som jag lägger direkt i alkohol varje kväll, så att alla bakterier dör. Men jag gillar inte riktigt burkformatet heller. Den här är betydligt fetare. Jag har den här Shea Butter i citronen, för den känns lite så. Vi ska se här. Den hade ju oatmeal. Jag får böja mig ner efter den här kartonggrejen igen. Den här gillade jag betydligt mer. Det här var mer min typ av moisturizer. Den här kändes inte alls på huden. Alltså, något tingling eller så. Den här sticker lite fortfarande. Vad hade den här då? Glycerin, avena, oat och kernel oil, squalane. Den har alkohol i sig, men det är ganska långt ner i innehållsförteckningen. Jag antar att de vill ha det för att den ska gå lite smidigare ner i huden. Men den hade ingen shea butter, det gillar ju min hud. Alla gillar absolut inte det. Det är en bra selling point för att inte ha det, för det är många som inte gillar det. Men just min hud gillar verkligen mycket shea. Men alltså den här, som sagt, den gör inte ont på något sätt. Men den är inte skön alltså. Den känns inte alls bra. Däremot så känns det lite så här småtackig på ett bra sätt. Jag kan tänka mig att den känns, sitter fint under makeup liksom. Jag vet inte. Sist jag gjorde en månads try så var ju det för några månader sedan på Skincities nya hudvård. Och då var i alla fall första intrycket betydligt bättre. Det betyder inte att det här kommer gå skit illa. Det jag saknar i rangen överlag är en exfolierande produkt. Alltså en skrubb helt enkelt. Även om det inte behöver vara en fysisk sådan. En återfuktande mask och en oljerengöring. Jag tror att det är det som jag verkligen saknar. Ögonkräm är jag också ett big fan av. Det vet jag att inte alla är, men jag är. Så det kommer jag nog också komplettera med någonting annat, tror jag, eftersom det inte finns i den här rangen. Så, första intryck som är sammanfattning. Fin rengöring, min hud kändes bra, men den känns inte ren. Och den tog absolut inte bort smink, så där kommer jag behöva komplettera med en oljerengöring. Inte hela världen. Många av mina absoluta favoritrengöringar klarar sig inte själva, utan behöver liksom en oljebaserad för att ta bort allting. Vad hade vi sen då? Masken. Mycket bra första intryck. En av de bättre första intrycken faktiskt. Näsan och det kändes som sagt väldigt, väldigt len. Det gör den fortfarande. Så det känns som att den hjälpte till att exfoliera på de ställen där jag framförallt behöver mer exfoliering. Så den är jag taggad på. Sedan var det tonern. Kan inte ha en åsikt mer än att jag är väldigt, väldigt taggad. Vi får se hur det känns. Sedan är det serumet. Det kändes inte jättebra. Vi får se. Jag får testa mer. Kanske påverkade hela det här första intrycket med att jag tvättade mitt ansikte så många gånger. För det mår ingen hud bra av. Jag tar ju bort allting som skyddar huden liksom. Men jag vet inte alltså. Och sedan är det då moisturizerna. Första intryck på Rich Moisturizer är jättebra. Den känns fantastiskt på min hud. Medan not so much. Den här sticker inte längre nu. Nu har det lagt sig. Men det står liksom protecting och hydrating. Undrar om det är ginsingen i den då. Som är lite sizzling. Men nej. Vi får se, där är det ju storlekarna på båda de här som är den stora. Det är liksom 90 ml den här. Och den, alltså, nej, det är ju jävligt bra. Storlekarna var bra. Jag hade tyckt att om de andra var så stora storlekarna så hade rengöringen också kunnat vara större. För den var inte direkt dryg så.
samma sak med tonen, den är bara 150 ml. Jag hade gärna fått vara 250 som Pixis standardstorlek eller vad man ska säga är. Så tycker jag första intrycksmässigt. Det ska bli jättekul att testa de här produkterna en månad. Jag kommer som sagt uppdatera er löpande på Instagram. Men glöm inte bort att prenumerera när du går ifrån, så att du får se uppföljningsvideon, alltså om en månad. Så tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar innan du går. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!